Då har LTGS tagit sig till Sala silvergruva. Så häng med oss på den paranormala resa genom Sverige. Denna gång blev LTGS kontaktad av Sala silvergruva som ville att vi skulle genomföra en paranormal utredning i gruvan men även i omkringliggande byggnader. De har en stor ära att vara den första spökjägargrupp som fått tillgång till att undersöka Sala silvergruva. Förväntningarna och utmaningarna var stora inför denna undersökning eftersom vi visste att detta skulle bli den absolut största utredning vi gjort sett i antalet objekt. Vi hade bokat in en träff med guiderna Maria och Tommy som vi träffade utanför vandrarhemsbyggnaden. Vi satte oss ner och diskuterade igenom kommande utredning. Efter vår sittning med guiderna så gick vi utomhus för att få mer information om de olika byggnaderna som finns på området. Den här byggnaden används idag som bed and breakfast boende. Och det här byggdes under 1990-1920-talet för att inhysa arbetare som man trodde skulle komma till Storgruvan. Men man byggde det här i tron om att nu kommer Storgruvan att dra igång. Vilket inte riktigt hände. Så det har stått tomt för det mesta. Vi har haft lager här inne, vi har haft lite museiutställningar och egentligen bara stått tomt. Men sen ett antal år tillbaka så har vi återställt det lite grann och använder det som bed and breakfast och festlokal. När vi kommer att röra oss under jord så går vi ner 60 meter. Vi börjar i det gula huset där borta och följer drottning Kristinas schakt ner. Vi kommer att vandra under jord på 60 meters nivån. Jag kommer att nämna Makalösen på två ställen, både på 60 och 155. Då befinner vi oss här. Det är det här schaktet. Det är ett gammalt halvt igenfyllt schakt. Och vi kommer att fortsätta bort till knäktschaktet. Och det är där hissarna finns. Och där kan vi då ta oss ner till 155 meter. Och förhoppningsvis upp också. Och vi kommer att röra oss i ett område lite hitåt. Men det är mest i sträckningen tvärs över så här då. Som vi har vår visningsgruva. Det här är idag vårt värdshus. Och det har också varit tjänstebostad för konstmästaren. Och en konstmästare, det var de som skötte vattenkonsten. Han var liksom en pumpingenjör kan man väl säga. Som skötte det här med vattenhjul och uppfodring av vatten och transporter och sådana saker. Och han bodde här. Och det har varit bostad till flera i många omgångar. Bland annat Pontus Liljefors. Bruno Liljefors bror har bott här. Sedan så gjorde man om det här till värdshus under 80-talet. Och här på övervåningen framförallt så kan man höra och se saker. Folk har blivit knuffade i trappen. Man får inte dammsuga i freden på tannerstolar. Man ser skuggor. Man hör porslin rassla i köket fast inte någon där. Redskapen rasslar. Fint uppdukade bord byter
saker och ting plats på och sånt där. Och vi har en busig pojke som går och rycker i dörren här. Vi är säkra på att det är en liten knoll som är lite busig faktiskt. Och det är ganska många av personalen som har hört och upplevt saker här. Så att det här är drottning Kristinas schakt. Och det kan man väl säga är centrumet av gruvan. Man sänkte det här schaktet under 1600-talet för man behövde ett stort schakt att uppfodra malmen i. Som man tog upp i enormt stora tunnor. Lavebyggnaden här som står här idag tillkom då på 1800-talet, 1858. Och före det så såg det lite annorlunda ut. Man hade ett spel med stora hjul. Drevs av vattenkraft från andra sidan och man spelade upp malmen här. Så här var liksom centralpunkten i hela gruvan. Och är man riktigt uppmärksam så brukar man kunna känna av det här schaktet var man än är. Det här är ett centrum, här hände allting. Här väntade man i både glädje och sorg. Att var det någon som förolyckades i schaktet, det var här man hissade upp dem. Hade du en olycka nere i gruvan, det här man stod och väntade om ens kära och nära skulle komma upp. Och det brukar kunna kännas ibland. Men det här var ju det absolut viktigaste schaktet då i gruvans historia. Det är idag 257 meter djupt. Här står vi nu vid direktörsbostaden eller disponentbostaden. Det här är inte allt för gammalt hus. Början av 1800-talet byggdes det här då för cheferna för Sala silvergruva. Det har varit bebott lite till och från i olika omgångar. Vi använder det idag som konferens och festlokal. Men det här sägs vara det mest hemsökta huset på hela området. Och varför vet vi inte? För att huset i sig är ju inte så gammalt och ja, om det är någonting i marken och platsen, det vet vi inte. Men här har man alltså känt mycket obehag. Man hör steg från ovanvåningen. Man känner som att det är någon som inte vill ha en där ibland. Man har hört pianospel, hört röster, känner tobaksrök och ja, bara allmänt stök och ser skuggor i fönster och allt möjligt. Det finns till och med de som har varit boende här, de har flytt på nätterna härifrån för att de har börjat spola i toaletter och tappat upp bad i badkaret utan att man vill det. Efter att Maria berättat om alla byggnader runt om på området gick vi in i direktörsvillan för att få höra mer om Sala silvergruvas historia. Ja, Sala silvergruva har ju en oerhört lång historia. Själva berget här har man ju brytit och letat silver och fyndigheter i över 1000 år. Men det har inte varit någon riktig gruvbrytning förrän någon gång i början på 1400-talet, mitten 1400-talet, som man börjar kalla det för Sala gruva. Och det finns många legender om hur man hittade silvret just här. Allt ifrån Bråstalasses kossa med silver på hornen och estniska sjörövare som ska gömma silverskatter om de har rövat och hittat ännu mer. Och bergsmän som har bara gått och skrotat. Men faktum är att Bråstalasses kor ligger ju då närmast sanningen. Då det fanns en man som kallades Bråstalasse som var bergsman här uppe och gjorde en fyndighet under 1400-talets mitt. Han blev ganska rik på det här och han ansåg ju att wow, här finns det ju ännu mer. Folk strömmade ju hit och man började bryta och började bli ett bergslag. Så man bröt en gruva, man gick ner under jord, man byggde en hytta, fick ut silvret ur malmen. Och relativt snart så flyttade hit ännu mer folk. Blir en jättestor by i änden av vårt gruvområde här. Så under 1500-talet så var Sala gruvby näst störst i folkmängd efter Stockholm. Så mycket folk bodde där då. Sen kom ju det här med kungarna då och de fick ju nys om Sala silvergruva och rikedomarna och det ville ju de ha, självklart. Bland annat Gustav Vasa var ju väldigt intresserad av pengar. Men redan före honom så hade vi ju Sten Sture. Och bland annat Sten Sture den yngre ger då Sala bergslag gruvprivilegium 1512. Och nu har vi alltså en stor gruvverksamhet här. Från början gick man ner under jord, bröt i stora salar, så kallade rymningar. Och det vet ju alla som har
grävt en snögrotta någon gång, att gör man det för stort den här högen så rasar den. Samma sak händer här, man tar ut för mycket material i berget och lämnar för lite att stötta upp det här, och då får vi stora, stora ras. Och det här är ju katastrofalt. Och det här har vi problem med från 1500-talets mitt och framåt 1600-talet med stora ras och ödelägger i stort sett hela gruvan. Och här tar man alltså det mesta silvret ifrån till att göra pengar och fylla på statskassan. Det här är alltså rikets främsta klenodium, Sveriges skattkista. Det är inte så bra när det står och rasar. Man inser att det här måste vi göra någonting åt. Man kommer på att vi ska få hjälp. Vi måste få hjälp. Och då får vi hjälp av garparna, som vi kallar dem. Och det är tyskarna. Och tyskarna var otroligt duktiga på det här med bergsbruk. Och hade en liten annan metod att bryta. De kallar det här, våran rymningsbrytning kallar de för idiotbrytning i Tyskland. Och efter de hade varit här så döper man om det till svensk brytning. Och man inser ju att det är ganska dumt att göra de här stora hålen. Och de instruerar att vi gör schakt, kommer åka ner i stora hål. Utifrån schakten så gör man orter, gångar. Och de här gångarna leder fram till stora bergsalar där malmen alltså ligger i malmkroppar. Så bryter man ut malmen, transporterar upp. Då får man ett hållbart bergssystem som man kan jobba med. Både längsgående och på djupet. Och det här håller man på med. Nu har vi alltså gruvbrytning och man producerar väldigt mycket silver här. Och man har beräknat att Sala silvergruva har från mitten av 1400-talet och fram till ungefär 1908 har man fått ut 450 ton rent silver. Och det är grovt räknat 1% av malmen man tog upp. Så det var lite mer malm. Så man har jobbat oerhört hårt här och väldigt länge. Men 1908 så lägger man ner gruvan för första gången. Man har strejk. Det är oroligheter. Sen kommer storstrejken 1909. Vilket inte gör att man öppnar gruvan direkt. Man har gått härifrån i ilska och frustration helt enkelt. Och bara lämnat alltihopa. Gruvan står och börjar fyllas med vatten. Och det fortsätter att fylla på vatten upp till 150 meters nivån. Då inser man att vi kan inte låta det här fortgå. Utan att nu stoppar vi det här. Man är nu inne under då 30-talet när man inser att nej, det här går inte. Vi måste nog öppna gruvan igen. Och man tror ju då på ett uppsving liksom efter krigstiden och mellankrigstiderna. Framförallt att det här kommer att bli ett uppsving. Vi behöver metaller. För det finns ju inte bara silver utan vi har även bly och zink i gruvan. Men det blir aldrig något så här riktigt, riktigt uppsving på själva gruvbrytningen. Man har hittat lite fler fyndigheter, bryter en ny gruva, tar upp silver och zink även där, men 1962 så är det totalt slut. Då stänger man gruvan för sista gången och går härifrån. Och sen dess har vi haft turistnäring här. Och tar ner turister och de ska få se den här fantastiska miljön under. Efter Marias information om Sala silvergruva genomförde vi EMF-svep i de två mest aktiva husen. Då har vi tagit oss in här till direktörsvillan och vi ska köra ett EMF-svep i hela den här våningen. Och det är ju det här huset som man säger då är det mest aktiva huset. Det är också här inne vi kommer rigga vår övervakningscentral.
den här villan så finns det också en vindsvåning. Vi ska gå upp här och göra ett EMS-svep. Då har vi precis avslutat EMF-svepet här på vindsvåningen. Vi fick inga utslag. Så samma sak här, är det här någonting ikväll så är det någonting annat vi får kontakt med. Sedan har vi tagit oss in här i värdshuset på Sala och i Sala silvergruva. Vi ska köra ett EMF-svep. Jag har två stycken mätare med mig, så häng med oss. Då är vi vid trappen, en av personalen den blivit knuffad. Fortsätter med vårt EMF-svep ner här också. Då har vi precis genomfört vårt EMF-svep här i värdshuset. Vi hittade inga onormala värden. Så om det är någonting att det är utslag ikväll så är det någonting annat vi har fått ta kontakt med. Efter EMF-svepet så riggade vi upp all vår utrustning i direktörsvillan och vi placerade även ut en rörelsekamera i värdshuset som fick stå under hela natten. Det här är bilderna som den fångade. Vi är nu på väg in i ett anfartshus. Det här är dock inte så gammalt, det är byggt under 1800-talet det här också, men dock på ett gammalt vandringsschakt. Vi ska ta trapporna ner till 60 meter och därifrån så tar vi hissen till 155. Vi är här, det är drottning Kristinas schakt som är utanför oss. Och vi kommer att ta oss ner jämte det här till Ulrika, Sofia Magdalenas botten. På 60 meter. Där kommer vi att vandra iväg ungefär hit till knäckt schaktet. Och därifrån tar vi hissen ner till 155 meter. Och där har vi också dagens vattenyta. Så vi kommer att komma ner till vattenytan som är befintlig idag. Så att halva gruvan här under är alltså vattenfylld. Så att vi kommer att se fantastiska sjöar. Jag berättade ju också om det här med idiotbrytning, svenskbrytning. Rymningsbrytning. Det är de här delarna som man ser här som är igenrasade. Det här är rasmassor. Och vi kommer att kunna se rasmassor alltså bredvid oss i väggen på 155 och delar av det också på 60. Och man ser skillnaden. Här var stora bergsalar. Här kommer tyskarna och hjälper oss med det här schakt och ort. Och alla de här större salarna då är malmkroppar som alltså har varit fyllda av blyglans. Man kan säga att här ser man malmens stupning. Den går lite diagonalt ner så här. Man ser att den ligger som ett pärlband. Och det har det även här. Och det beror på att hela det här berget det liksom har under åren av tid har väckats ihop. Så det ligger i serpentinbågar så här. Så att när vi kommer ner i berget så är berget ungefär 1,9 miljarder år gammalt. Och här, jag kommer att prata lite grann om tillmakning. Bara för att man ska snabbt förstå vad det är. Tillmakning det är när man eldar mot berget så att det blir varmt. Här ser vi en modell på olika lavar.
Det här är drivlavar, sådana som man tog sig in i berget, gör orterna med. Och så har vi de här ligglavarna som man sänkte schakten. Och man startade med cirka 3 kubikmeter ved mot bergväggen, staplade upp. Och sen tände man eld på det här och lät det brinna under natten. Man matade hela tiden så att det blir så varmt så att det spricker. För varje sån här tillmakningseld så spricker berget 10-15 centimeter inåt. Och när man kom ner på morgonen, vädrade ut och såg till att tills berget var så pass hanterbart som man kunde hacka. Hackar man ner det här spröda, spruckna berget, transporterar bort det och sen var det bara att börja om på nytt. Men det kom, man ser spåren av det här fortfarande. Därför valv, det är valvformat, runda gångar och det är sotigt och svart fortfarande. Men innan vi går vidare så har vi alltså gruvfrun här nere. Och gruvfrun är ju som sagt vårt skyddsväsen. Hon är inget spöke, hon är ingen ande. Hon är ett skyddsväsen. Ett bergsrå som är kvar för att skydda gruvan. Hon skyddade också gruvarbetarna och kunde hjälpa dem. Det sägs att de kunde följa henne bara rakt in i bergväggen. Hon visade vägen till fyndigheter. Hon står i gångar och stoppar folk. För att tala om att gå inte vidare, det är farligt. Hon kan knäppa och knaka i berget så att folk vet att nu är det dags att gå härifrån. Hon är kartokig så att det gäller att hålla sig till någon som kan hålla igen om det dyker upp någon vacker dam. För hon är otroligt vacker. Vansinnigt vacker när hon är klädd i vitt. Med långt böljande hår och vit klänning och jättevacker. Så det är lätt att falla för henne. Men det sägs att visas hon i svart, då var hon ond och på dåligt humör. Och den gruvarbetare som såg henne i svart kom kanske inte härifrån med livet i behåll. Men för att hålla sig väl med henne så har hon några regler. Och det är att man ska uppföra sig här i gruvan. Man får inte svära, får inte oväsnas och bete sig illa. Och man får absolut inte vissla. Men för att visa att vi kommer att tala om att nu kliver vi in i ditt hem, din boning, så har man alltid i alla tider knackat i bergväggen 3 gånger för att tala om att nu kommer vi. Och jag tycker att det är absolut säkrast att göra det så vi åtminstone får vara i fred för den svartklädda damen. Det här är drottning Kristinas schakt där man hissade upp och ner. Vi har alltså laven ovanför oss nu. Och man kan också åka på tunna. Och här transporterade man allting. Och när man åkte tunna ner, det var inte ofta man kunde göra det. För att det var ju mest för den viktiga vedtransporten ner och malmtransporten upp. Men när man åkte på tunnan ner så stod man på kanten av tunnan och åkte ner. Och det här schaktet är 12-14 meter i diameter. Så när man hänger där mitt ute så måste man ju försöka ta sig in till kanten på något sätt. Och man hoppar ju inte direkt utan man börjar gunga tunnan. Får sväng på den så man kommer ner med kanten. Och så har man antingen ett båtshake med sig eller det står någon här och hugger tag i tunnan. Och håller fast den mot kanten så man kan hoppa av och ta med sig sina redskap. Men jag pratade om det här med gruvrop. Lite grann. Och här hade man absolut rop. När man ville att tunnan skulle gå åt något håll. Fram och tillbaka, liksom upp och ner. Det gäller ju att veta var man är. Men när man stod på tunnan och så ville man att den skulle föra till väders. Rös! Tunnan upp. Och det här, hade jag stått nere på 155 nu, då hade ni hört att det var jag som ropade och vad jag ropade. Jag kan stå uppe på vägen och höra vem det är som ropar också. Vi har vandrat uppifrån. Vi har ett rökschakt ovanför oss som vi tittade på. Och vi har några meter ner till 60. Och här är det slut på belysning och bekvämligheter. Så nu är det mörkt som gäller. Vi
ser ut som en vände. Det ser ut. Den kommer ut mot oss, är det? Ja, det ser ut som någon går. Fortsätt. Det ser ut som någon går, som någon går mot oss. Ser du? Ser du den? Ja. Jag ställer de kan låna sen om de behöver. Det där var intressant. Det är ler. Här inne i gången så hände det för, ja, om jag inte minns helt fel, jag jobbade inte här då, men slutet på 80-talet, början på 90-talet, då var en hel skolklass ner här. Och guiden som gick med hade känt redan när vi gick ner för trapporna att det är någonting som inte är som det brukar. Det känns annorlunda. De kommer ner här, står och pratar och så går de iväg. Ungarna tittar in i gången här och ser, vad är det som lyser där borta? Vad är det för lampa? Det finns ingen lampa där. Vi har inte ens dragit el dit. Vi har inte radiokontakten dit. Det finns ingenting här borta. De sa, ja men släck ficklampa. Det är säkert en ficklampa som speglar sig i vattnet. Alla liksom lösa släckte. Och man såg helt klart ett skimmer inne i gången här. Jag kan säga att guiden avslutade turen ganska fort och kände sig hela tiden ganska pressad ut härifrån. Tyckte att det var väldigt obehagligt. Ungarna märkte inte speciellt mycket, men de tyckte att det var någon som löste där nere. Intressant. Och så kommer vi och titta och så tycker vi att det är någon värmekälla där inne. Ja. Efter vår rundvandring i gruvan var det hög tid att starta vår utredning av området. Eftersom vi redan under visningen såg aktiviteten av gångarna i gruvan beslutade vi för att snabbt återvända med en del av vår utrustning. Då har LTGS tagit sig här till knäktschacket här på Sala silvergruva. Och vi tänkte åka ner till drygt 60 meter och det ligger här där vi kommer göra en del av våra utredningar. Så häng med oss ner. För att kunna täcka så mycket som möjligt av området valde LTGS att dela upp sig i två team. Två av medlemmarna åkte ner i gruvan och två stannade kvar vid övervakningscentralen i direktörsvillan. Enligt sägen här i Sala silvergruva så måste man knacka tre gånger på bergen så att gruvfrun vet att man kommer. Så det är bäst att vi gör det.
Då kör vi en Ghost Radio-session här i Sala silvergruva. Vad gör du här nere? Så ensam. Så ensam. Levde du under 1800-talet? Säg ditt namn till oss. Tack Johan. Saknar du din familj? Har du varit med om olycka här nere, Johan? Vad har du jobbat med här nere, Johan? Är det någon annan som är här nu? Jag är rädd. Kan du säga vad du är för? Kulle. Kan du säga var du är för och när du är för? Lunda. Har du byggt de här gångerna? Kulle. Nu går vi ut på vinden, jag och Linda, och sen badboll som trigger upp. Så får vi se om det rör oss. Kör vi. Kör vi. När tjejerna skulle placera ut triggerobjekt på vinden så fastnade ett EVP i kamerans mikrofon som härmade Lindas röst. Kör vi. Kör vi. Kör vi. Kör vi. Kör vi. Ja. Så börjar vi presentera oss. Jag heter Tony här nere, jag har min bror Niklas och så har vi Tommy här också. Vi vill ingenting på om det är någon som är här nere. Vi vill bara veta vad ni är här. Så om det är någon person här nere med oss nu förutom oss, så kan du gå fram till ställa jämta med och säga ditt namn så vet vi. Gärna ett för- och efternamn. Finns det någon gammal gruvarbetare kvar i just det här schaktet? Om du går fram, vi har satt en liten manik på lite längre gången där de har lite lampor och lite metallantenn. Om du går fram till den så ser vi att du är här. Du vill gärna gå fram och röra den, det är inte farligt. Då går fram och röra den så vet du att du är här inne också. Gå nära den i toppen och veta att du är här. Ghost Radio session. En norm här nere än oss. Efter REM-poddutslaget så försökte vi kommunicera via en sista Ghost Radio-session nere i gruvan.
Förutom att REM-podden gav utslag 60 meter under jord och bra svar från Ghost Radio, så hade vi stora bekymmer med våra batterier som snabbt dränerades. Var detta ett tecken på någon form av närvaro? Det sägs att när andra försöker ta kontakt så behövs mycket energi. Var det därför batterierna tog slut gång på gång? Även Tommy som arbetar som guide berättade att när REM-podden gick igång så kände han en kall vind mellan honom och bergsväggen. Precis som om någon passerade bakom honom. Efter vår undersökning av gruvan åkte vi upp ovan jord och gick tillbaka till de övriga LTGS-medlemmarna. Där omgrupperade vi oss att Tony och Linda gick bort till värdshuset och Niklas och Sofia stannade kvar i direktörsvillan. Se, då har vi tagit in oss här på värdshuset och ska placera ut en REM-pod och så har vi Ghost Radio med oss som ska köra en session här på ovanvåningen. Så följ med oss dit. Rummet på avmålningen här i värdshuset och ska köra en Ghost Radio-session. Klockan är nu strax efter ett. Är det någon som är här med oss nu? Ja. Finns du kvar här i det här huset? Jag känner ganska stort obehag bakom mig precis. Finns man lite bakom. Står du bakom mig? Den sista chansen att säga någonting till oss, så kom nu och säg det du vill i så fall. Då stänger vi den här sessionen. Hejdå! Så då kör vi en EVP-session. Vi är fortfarande i Malmorummet här i värdshuset. Det är Tony och Linda som är här. Och Maria. Om det är någon som är här med oss nu, kan du säga ditt namn högt en gång så vi hör det? Kan du göra ett ljud i det här rummet så vi hör det? Är det någon som är här inne med oss nu? Flytta en stol här inne. Kan du säga vad den här, eller vad det här huset heter? Sista chansen att säga något till oss. Då säger vi hej då. Vi har aldrig sett sen. Jag vet inte om vi fick igenom något. Då kör vi en till Ghost Radio-session. Vi är fortfarande på våningen i värdshuset i Marmorummet. Är det någon som har kommit hit som vill prata med oss? Marina! Vet gärna ställa dig i hornet längst ner. Känna på den lilla halvvinden som sticker upp där. Det är ingen farlig, den skadar inte dig, utan vi kommer bara se att du är här i så fall. Knäpa. Experimentet. Men för lite obehagskänsla i kroppen. Är det någon som är här inne som vill säga någonting till oss? Får jättegärna göra det. Du känner. Se på mig. Är det någon som står bakom oss nu och tittar ut genom fönstret?
hela tiden. Allt står rakt upp nu, precis bakom mig. Ja, det är som att det hela tiden får så här... Det är som att det hela tiden... Jag känner hela tiden... Som här. Som att det är någon som sitter bakom, eller står bakom. Tack för att du försöker kommunicera med oss. Och som sagt, vi vill inte dig någonting ont. Vi har självklart full respekt för dig. Vi vill bara veta ifall du finns här och ifall du vill prata med oss. Är det en kvinna eller en man som är? Nya männen. Kommer du visa dig för oss idag? Så sällsynt. Vill du hälsa oss någonting så har du chans att göra det nu i så fall. Eller vill du hälsa någonting till någon annan så får du säga det nu. Nej. Det är min ljus. Sova med mig. Blindhet. Då avslutar jag den här sessionen. Då säger vi hej då. Man kan ju se ut i fönstret, byggnader och fåglar. Ja, men jag tänkte att man berättar om innan där. Det lät som att jag lät något där nere, eller? Fantastiskt. Det är precis som porslin. Är någon här inne nu? Kan du göra ett högt ljud för oss då? Under vår Ghost Radio-session så väntade en av guiderna utanför byggnaden i anslutning till entrén. Han berättade att varje gång Ghost Radio kommunicerade blinkade lampan till som fanns ovanför dörren. Var detta ett tecken på att någon fanns i huset tillsammans med oss? Samtidigt så upplevde Niklas och Sofia aktivitet i direktörsvillan. Om du går fram och rör vid den så vet jag att du är här. Då kan du och jag prata med varandra. Tack. Tack så mycket. Kom närmare. Annars kan du komma och ställa oss bredvid här. Så kan du få prata med oss genom den här manicken vi har här. Ja, kom och ställ dig bredvid oss här. Vill du prata genom den där så tryck en gång. Får du någon pipa en gång för ja. Hej! Hej! Jag heter Niklas och där är Sofia. Har du bott i det här huset? Okej, tack. Jag vet inte om jag hämtar den. Tack för att du kommunicerade med oss. Bara du som har bott här i huset alltså. Är det du som är direktören? Eller vill du hellre att Niklas ställer frågorna? Är du fortfarande kvar här? Du ringer MF eller K2. Vi går här snart. Du ringer MF eller K2. Vi går här snart. Du ringer MF eller K2.
gåsrunnen helt. Den säger ingenting. Säger ingenting. Tack! Är du en man? Okej, tack. Kan du komma tillbaka och röra vid den här igen? Den lilla manicken här på golvet. Aktiviteten i direktörsvillan avtog, men det var fortfarande mycket aktivitet i värdshuset där Tony och Linda befann sig. Vi hade nu flyttat ner till bottenvåningen till den plats där en anställd hade blivit knuffad och där personal känt närvaro från ett barn. Då kör vi igen till gåsrygdosition. Vi är nere på bottenplan här i värdshuset. Och det var här en anställd hade blivit knuffad. Så om det är någon som är här med oss får du jättegärna komma och gå i den här trappen. Du får jättegärna säga ditt namn. Vi väntar på det här. Hej. Står du framför mig nu i så fall? Var är det? Var är det? Var är köket där? Dörren, vilken dörr? Har du dött i det här huset? Hemsk. Kan du gå förbi och sparka ner den här bollen i så fall? Eller röra den här metallbiten så ser vi att du är framför mig nu. Så som det kallar runt mig här. Känn här. Men känn här. Nej men gud. Vill du känna? Kom och känna för det. Är du som står jämte med här nu? Tack, tack, tack. Tack för utslaget. Barnen. Är barnen hemma med nu? Tack. Tack för att du visar dig och tack för att du står bredvid mig här. Jag känner dig. Är det barn som finns? Är det någon som brukar busa på den här? Tack. Är det barn som springer här och busar? Tack. Shit, han är kvar här. Det är som att de är här. Släng in han här. Känner du? Precis här. Det är kallt. Är det kallt? Du vet att du finns här. Kan du inte bara gå fram och röra så ser vi att du finns här också. Är du här? Ja, jag är här. Är du här? Gå fram till metallpinnen och ställ dig där så vet jag att du är här. Om du kan och om du orkar så får du jättegärna knuffa den bollen som är där. Du kan leka med den. Du kan få den att rulla. Putta på den lite grann så... så kommer den börja rulla i så fall. Och rör den riktigt hårt så kommer den börja blinka också. Ja, det är ett experiment vi gör nu. Är det någonting du vill hälsa till oss när vi står här nu? Lotta honom. Om det är ett barn som är, kan du säga ditt namn? Liten. Har du jobbat i gruvan här? Korg.
sista chansen att säga någonting innan jag stänger ner den här sessionen. Vänner? Jag stänger ner app. Va? Det har aldrig hänt. Den vill sluta prata med oss för den stänger ner appen. Undersökningen av Sala silvergruva börjar nu närma sig sitt slut. Och förutom att batterierna tog slut ovanligt fort under denna utredning så hade hela vårt övervakningssystem inte sparat en enda minut övervakning från någon av kamerorna. Kanske var detta ett tecken på att någon inte ville att vi skulle få se vad som faktiskt hände i områdets mest hemsökta hus. Efter den starka upplevelsen i värdshuset så återvände Tony och Linda till de övriga LTGS-medlemmarna i direktörsvillan där vi avslutade nattens utredning med en ekovox-session på vinden. Då är vi på vindsvåningen här i värdshuset och vi ska köra en ekovox. Det är jag och min bror Niklas som är här. Klockan är strax efter 3. För första gången är det svårt att summera ihop vår undersökning av Sala silvergruva. Vi har aldrig tidigare haft så många byggnader och platser att undersöka och vi har aldrig tidigare haft så mycket aktivitet och personliga upplevelser vid en och samma utredning. Att bara få chansen att besöka denna unika miljö är en upplevelse i sig och att dessutom få chansen att göra en utredning är helt fantastisk. Vi fick med oss ett flertal REM-poddutslag, starka personliga upplevelser i gruvan och en känsla att vara i kontakt med de gamla gruvarbetarna. Tydliga Ghost Radio-sessioner som gav oss en inblick över vilka vi faktiskt fick kontakt med, både ovan och under jord. Starkaste intrycket blev när REM-podden gick igång i trappen i värdshuset, där vi även kände en stark kyla strax innan. Vi fick dessutom fram ordet barnen och det är kallt, som styrker personalens egna upplevelser. På grund av att det var så mycket olika aktiviteter på många platser fick vi med oss fler frågetecken än svar. Vilka var det som vi fick kontakt med i gruvan och i byggnaderna ovan jord? Vem kom gående mot oss nere i gruvorterna? Var det barnet i värdshuset som sänkte temperaturen när vi stod vid trappen? Och vem var det vi fick kontakt med på vindsvåningen som kommunicerade via REM-podden? En sak är säker. Vi fick med oss minnen och upplevelser för livet tack vare Sveriges mest kända silverfyndighet.
Område som behåller mystiken kring dess hemligheter och livsöden. Sala silvergruva är platsen där ekot ifrån schakten aldrig tystnar.